jag bodde hem så skulle jag få mig till min förstärkningsfärg. Så har jag både flisjacka och vintermössa och tjock. Ja, den blåa färgen känns igen. Ja. Ja. Välkomna, vi är ungefär halvvägs. Och vi ska göra en litet stopp här vid vattenkanten på Dalslands kanal. En del av detta fantastiska. Det är inte så uppklätt, nej. Nej, jag har nagellack i alla fall. De matchar din slips. Mm. Det var väl ändå något, eller? Nej, Magi. Inte tillräckligt. Hej. Har ni fått vänta länge? Ja. Ja, jag försöker dra det här gänget framåt. Det var lite skräck, kanske. Jag ber så mycket om ursäkt för det. Ja. Ställa sig bredvid här. Ja, men det är ju inget. Ninni, ställ dig där du med. Så har jag på dig. Jag har Ninni. Landskapsvandring står på din också. Och är jag med där under? Och på din också i ett grej. Ja, det är ju vanligt. Stopp och sten och ryggsäck och fick. Ja, det är det. Vi kan byta plats. Kan jag ta? Nu måste jag gå, men det går slut. Vi kan ta båda in. Nej, lycka till. Never to be seen. Lycka till. Tack. Sitt still i båten.
Wonderful. I haven't started asking in a while. In the water, you can follow me. Yeah, but what happened? Sick. Yeah. Jaha, nu gör man precis. Testa på det. Det är ju bara... Runda här sig formen och gå runt hörnet här. Vi tar den i högersvängen och så kommer vi åka före sen. Ja. Dra på lite grann runt bara, udden där. Precis. Emellan här, ja. Ja, så är jag, precis. Perfekt. Lite längre fram. Gasa, gasa. Gasa, gasa. Gasa lite. Lite. Kör på. Visst syns jag bra. Visst syns jag bra. Ja, det blir bra där. Skicka ett fint byggkort till mig, va? Kroppsappor.com. Vi får nog skriva ner det där, annars ja. Kommer jag nog att... Ja, vi får nog det där kortet med. Glömma bort det. Jag tar ett. Ja. Se bilden hitåt. Vi lever med hela tiden. Någon har sagt att människa AB utmärkelsen för ett ambitiöst arbete med bevarande, informationsspridning och samverkan kring Dalslands kanal. Kanalen är ett levande industriminne
där varor och människor färdats i 150 år. Kanalen sätter fokus på vatten som bärare av ett industrihistoriskt kulturarv i form av kraft och logistik. Kanalen planerades och byggdes för 150 år sedan på grund av den dalsländska och västmanländska järnbrukens behov av effektiva transportvägar. Då efterfrågan internationellt på svenskt järn var starkt. Kanalen med slussar och akvedukt binder samman naturliga vattendrag från Vänern och ända in i Norge. Vid flera slussar finns bruksmiljöer, vilka uppstått ur en träbaserad industri med kanalens draghjälp ersatte järnbruken när bruksstöden drabbade regionen under 1800-talets slut. Kanalen användes för frakt ända in på... Och herrar! När Karl den 15 och hans familj kom för att inviga Dalslands kanal och akvedukten här i Hoverud, så kom de med ett ångbåt. Precis som han så kom jag hit vattenvägen. Men jag kom i kanot. Det är verkligen jätteroligt att vara här idag. Jag har sett fram emot den här dagen. Och för att komma hit och få se det här faktiskt som det är, mästerverket. Det är jätteroligt. Men det är också väldigt speciellt att få uppleva och få se de fantastiska vyer så som han också fick se dem när han kom hit. Karl den 15 var alltså min, nu ska vi se, min farfars farbror. Och han var här ganska sådär precis för 150 år sedan. Idag så vet vi hur viktig kanalen har varit för Dalsland, men också för Sveriges industri. Och jag är glad att få vara med och få uppmärksamma dess vikt och dess betydelse med just årets industriminne. Prins Eugen, min farfars bror, ska ha sagt att Dalsland är ett Sverige i miniatyr. Och idag har jag då fått möjligheten att få uppleva och verkligen känna på många av dess variationer. Jag har fått se och uppleva en liten bit av ett fantastiskt vackert Dalsland. Jag vill gärna passa på här att tacka alla ni som har kommit hit idag för att ni har gjort så. Och alla ni som har varit med på den här min 30:e, det kanske känns så för vissa, men inte för mig. 13:e landskapsvandring, som det faktiskt är. Det har varit en otroligt fin upplevelse även idag att få uppleva Sveriges natur och Sveriges variation. Så ett varmt tack till alla er som har varit med och följt denna dag. Har gjort den möjlig, ska jag också vilja säga. Jag hoppas och jag tror att dessa vandringar kan sporra några fler att faktiskt komma ut och se vårt vackra land. Och jag hoppas att ni nu får upp ögonen för vad ni också har runt knuten. Att ni passar på att gå ut och njuter av det som är just ert. Tack!